Vad grader är det i Skåne? Ja, det är noll. Det är nollgradigt. Det här är Leif och Elsie Marie. Tände bilen då. De är raggare. Och har varit det så länge de kan minnas. Jag har fått en öka i bilen. Jag gjorde det med vår förra bil. Men det är nyare. Får ni inte röka bilen? Nej, absolut inte. Jag glömmer aldrig mina askor. Vi har haft större bilar innan. Vi hade ju amerikaner och körde med. Det ska vara Volvo. Jag kallar honom Björn. Bilen? Bilen heter Björn. Men så med tiden blir resorna allt kortare. Och rastplatserna färre. Nu är det här de raggar. I somras fick Leif en gädda här i sjön. En sån. Här ute. Ja, även en raggare blir äldre. Är likadan, fast annorlunda. Jag träffade honom första gången. Det var i Nacka på korvkiosk. Jag kände ju i första ögonkastet om man säger så. Jag raggar med honom nu. Här uppe, inte så långt härifrån, finns en campingplats. Och där visar raggarbilar varenda tisdag, så där håller jag hus. Jag har inte råd att köpa en amerikanare bara. De är dyra. Så det blir lite folkbil istället. Ja, det är personal. Ja, det är du med. Fryser du? Ja, sådär. Jag har klippt, men jag tycker inte om det är fult. Jag får göra så här. Jag hade så långt på innan. Fy fan. Nej, nu ska jag hem och dricka en kopp kaffe. Ska du med? Ja, det får vi se. Jag vågar inte. Ja, han ska ju vidare, ja. Ja. Synd. Nu ska vi ragga hemåt. 45 år har gått sedan den där kvällen på korvkiosken i Nacka. Jag var i Osby, förstår du. Där är raggarställe också. Leif hade en amerikanare. Och Elsie Marie, håret till axlarna. Vi raggar ju tillsammans ännu, men det är ingen amerikanare precis. Hejsan, och tack för att du har tittat på En på 10 miljoner. Skulle du veta någon intressant person som du kanske vill tipsa mig om, så berätta gärna. Och så glöm inte att prenumerera, så får du direkt reda på när nästa avsnitt har kommit ut. Och så gilla och kommentera gärna.